Kalle har fått mycket speltid här sista tiden, men jag har inte riktigt fått det att stämma. Och idag kommer du in i, vad är det, 16 minuter. Jag tycker du gör det riktigt pikt in upp. Vad är så här känslan efteråt? Jo, det känns bra, absolut. Det har inte lossnat riktigt på assist och målfronten, men jag jobbar på och sen jag bidrar med mitt och försöker vara så bra som möjligt på alla träningar och matcher. Du vaskar ju fram en hel del. Du är inblandad i två straffsituationer, varav den ena domaren blåser. Hur upplever du den? Ja, det var en bra boll från Nordin och en bra löp och sen får den stanna upp lite gräs, men jag lyckas pilla upp den på handen och sen det är väl nästan en solklar straff. Den andra Kraft, han kommer bakifrån och jag ser inte han, så han kan blåsa där men han kan fria, så det var kanske ett bra beslut. Hade han blåst om du inte hade fått den första, tror du? Ja, det tror jag faktiskt han hade gjort. Så pass solklart tror jag han skulle tycka den var då. Vi har tre i virket idag, sen har vi straffen såklart. Och Helsingborg har visserligen en hel del också. Är det besvikelse som summerar matchen ändå, eller? Ja, men lite grann, absolut. Vi har mycket chanser, men vi kommer inte igång med spelet. Och på så sätt så skaffar vi inte de lägena vi kanske borde. Men ändå så har vi jättemycket lägen som vi ska i mål på. Sen har vi, som du säger, tre i virket, en straff. Och sen, men vi får jobba på och ta med oss det vi gör bra. Och sen kör vi på lördag igen, blir det. Det är fyra matcher nu utan förlust, 8 poäng på de senaste, vad blir det, av 12 möjliga, vilket är ju bra med tanke på inledningen. Vad är känslan och goet i truppen? Jo, absolut, det är klart det är bra. Vi fick en jättedålig start, som många vet, men vi har jobbat på och sen jobbat hårt på träningar och då lossnade det. Och sen har vi fått med oss bra poäng, som du säger nu, på både haft Elfsborg och Helsingborg som är bra lag på borta och hemmaplan. Så jag tycker vi tar med oss det vi gör bra och sen åker vi på lördag igen. Då går vi för en trea. Självklart.